Ja, det måste vara någon som har tagit det. Hur ska ni få höra? Celebert besök i paradiset. Stormrik argentinsk operasångare på fransysk visit. Vassa! Det kommer en operasångare på visit till fru Pettersson. En oceanångare! En operasångare! En oceanångare! Här som är så grön! Det är fru Petterssons svåger! Jag sa inte förrän till våren. Ja, då är det ju mera vatten i sjön. Ja, och mera trollsprint i hjärnan på fruken. Don Carlos närmaste mål i Skärvik, där hans framlidna make född och där hans svägerska fru Elvira Pettersson innehar pensionatparadiset. Don Carlos har till det förestående snurretävlingen i Skärvik skänkt en dyrbar pokal med åtföljande penningpris på 10 000 kronor. Jojo, så låter det fru Pettersson. Oh, du milde, hur ska jag kunna ta emot honom? Jag har ju aldrig sett honom i hela mitt liv.